När ambulanssjukvårdaren Kristoffer Eriksson tillsammans med en kollega var på väg med en patient till ambulansen så kände han hur något stänkte på honom. Först trodde han att det var regn, men snart upptäckte han att det var något helt annat. När jag tittar upp ordentligt så ser jag att det är en man som står vid ett fönster och urinerar mot oss. Som tur är så tar ju själva strålen, om man ska säga, på fönsterbräcket där. Så att det stänker ju ner på oss. Så det är inte själva strålen, tack och lov, som landar på oss. Men det är ju såklart kränkande och en obehaglig upplevelse ändå. Kristoffer Eriksson har fortfarande ingen aning om varför de blev kissade på. Jag och kollegan är lika förvånade bägge två. Det var väldigt fridfullt uppe i lägenheten. Det var någon form av fest där som pågick. Men det fanns absolut inget agg mot oss. Eller missnöje eller dispyter eller någonting sånt. Så vi vet inte vad som hände däremellan. Vi till och med fick något tack för hjälpen när vi gick ut genom dörren där. När ambulansföraren reagerar på vad den urinerande mannen gjort så bemöts han med fula ord och en uppmaning om att byta jobb. Ja, alltså min spontana reaktion när jag förstår vad det faktiskt är han står och gör på mig, kollegan och patienten, det är ju liksom, alltså jag ifrågasätter ju vad han gör. Jag blir arg. Och då ställer jag blicken ner och pekar fulfingret med bägge händerna och sen så är det citat, jävla fittor, skaffa ett riktigt jobb för fan, slutcitat.